Vem var Ingmar Bergman? Det är nästan en omöjlig fråga. Vet inte. Visste han sig själv. Ingmar Bergman var Sveriges antagligen viktigaste konstnär genom tiderna. Han var verksam som filmregissör, författare, dramatiker och teaterregissör. Här på Hanaholmen så visas ju en som heter Lycklarnas afton, och det är ju en av hans bästa. Ingmar Bergmanin 100-vuotismuistoa juhlitaan tänä vuonna maailmanlaajuisesti. Mestarin elämäntyö teattereissa, elokuvateattereissa, televisiossa ja myöskin kirjallisuudessa on ollut valtava. Den innehåller alla elementti egentligen i Bergmans karriär. Kärlek och hat och lusta och förödmjukelse ja mycket annat. Hanasaari vastaa Suomen Bergman juhlavuoden eri tapahtumien koordinoinnista. Tervetuloa juhlistamaan Ingmar Bergmania kanssamme. Vi spelade in Larmar och gör sig till för TV. Det är en så otroligt vacker text om att människan skapar sitt eget fängelse. Att vi är våra egna fångvaktare. Och att vi hindrar oss själva från att kliva ut till det liv och de människor vi kan bli. Och jag har varit så rörd själv av den här texten jag läste. Och sen när tagningen var slut så gick jag till Ingmar och sa, men gud vilken text. Vem har skrivit det här? Och han bara muttrade någonting och gick och sa. Så nästa morgon så kom vi tillbaka till studion och då hade han ju tänkt på det här. Det var du själva fan. Men vad fan, det är ju jag som har skrivit det. Ingmar Bergmans konstnärskap överlever. Film har ju generellt en ganska kort halveringstid. Och så är det nog med Ingmar Bergmans filmer också. Men själva essensen i filmerna som är manuskripten, de finns kvar. Man ska inte ta efter honom. Man ska aldrig kopiera andra. Det tyckte inte han heller. Ibland kändes det som att nu, det är en stor författare som jag pratar om, som jag läser ifrån här. Och så var det ju så kul, det var ju han.